En av fyra svenskar har ständiga problem med mage och tarm, men det finns metoder som kan lugna, som norska Peptid. Hittills har tusentals norrmän och svenskar fått hjälp tack vare medlet Beställ Peptid gratis asterisk här. Stora delar av den vuxna befolkningen i Sverige har återkommande problem med sin mage och tarm. Man känner sig gasig, uppblåst och har oregelbunden avföring. Ofta är det en lös, förstoppning är vanligt. Cirka 25% har så stora problem att de får diagnosen IBS, Irritable Bowel Syndrome, vilket betyder att läkarna inte riktigt vet vad problemen beror på. Några knep finns dock för att få mage och tarm på bättre humör. Se över vad du äter. Mat rik på laktos, fett, svårsmälta fibrer och gluten kan orsaka en hel del problem för den med känslig mage, som gaser och en bubblig känsla. En enkel metod för att kontrollera vilken mat som kan orsaka problemen kallas FODMAPs faktaruta, där man under en period utesluter viss mat för att undersöka vad man mår bra, och inte bra, av. Stressa mindre, lättare sagt än gjort för många, men stress i vardagen kan direkt kopplas till vårt välmående, även i mage och tarm. Stress gör att man lätt tappar rytmen och kanske skaffar sig oregelbundna matvanor, något som absolut inte inverkar positivt på varken mage eller allmänt välmående. Lever man i en stressig tillvaro kan det ta tid innan man hittar de goda vanorna igen. Rofyllda måltider. Ett sätt att hitta lugnet kan vara att avsätta tid för regelbundna måltider, där maten är i fokus. Laga maten från grunden och ta dig tid för att äta den, istället för att snabbt kasta i dig något halvfabrikat på språng. Mat som du tuggat ordentligt är dessutom skonsammare mot mage och tarm. Ät probiotika. Visste du att 80% av vårt immunförsvar sitter i mage och tarm? Därför är det viktigt att ge immunförsvaret lite hjälp på traven i form av goda bakterier. Norskproducerade Peptid C-faktaruta är en tablett som består av probiotikan Bacillus coagulans samt laxpeptider, alltså kluvna fiskproteiner. Kombinationen har visat sig gynna mage och tarm. Sov och rör på dig. Kroppen behöver både återhämtning och aktivitet. När vi sover laddar vi batterierna på nytt och låter även vårt immunförsvar komma igen efter dagen. Normalt behöver en vuxen person 7-8 timmars sömn. Att hålla på med någon typ av fysisk aktivitet är också bra. Det främjar även tarmarnas rörelser, vilket är till nytta för hela mag- och tarmfunktionen. Här beställer du Peptid gratis asterisk. Detta är FODMAP, en kostbehandling som har sitt ursprung vid ett universitet i Australien. Förkortningen står för Fermentable, Oligo-D, Monosaccharides and Polysols och syftar på kolhydrater som kan påverka mage och tarm. Eftersom de jäser lätt kan de snabbt orsaka gaser och smärta. FODMAP delas upp i fyra kategorier: fruktos, laktos, sockeralkoholer, exempelvis i tuggummi, samt oleosaccharider, finns exempelvis i bönor och lök. Behandlingen görs i tre steg där man i första steget eliminerar viss mat i flera veckor, för att magen ska lugna ner sig. I steg två återförs vissa av de uteslutna livsmedlen i små mängder. Tredje steget syftar till att återföra mat som inte varit tillåtet, detta för att se vilka livsmedel som mage och tarm klarar av, och för att man inte ska eliminera livsmedel i onödan. Asterisk 30 dagars prova på-paket för 0 kronor, endast 49 kronor i frakt. Detta är Peptid. Peptid är ett unikt kosttillskott med rena och säkra ingredienser som testats grundligt och är baserat på forskning. Tillverkas endast från norsk lax av högsta kvalitet. De viktigaste ingredienserna i Peptid är laxpeptider och Bacillus coagulans. Peptiden är kluvna fiskproteiner, som utvunnits pyrolyserat från fiskprotein. Har positiva effekter för mage, tarm och matsmältning. Andra positiva effekter är viktreglering och muskelbyggande egenskaper.